igen och välkomna till en ny vlogg. Och som mina videos lett upp till är den här resan. And here we are. På början av den här resan. Idag så vaknade jag då 4:30. Carl skjutsade mig till flygplatsen i Karlskrona. Därifrån så tog jag flyget upp här till Stockholm. Flygbuss till hotellet. Fick checka in tidigt. Och så hann jag till och med till hotellfrukosten. Så det var ju verkligen kanon. Och det har gått jättebra. Jag har ju varit väldigt nojig. Men alltså det roliga är att egentligen är jag ju inte nojig över själva det här liksom, att flyga själv. Utan det är ju liksom typ ta sig in till centrala Stockholm. Det är typ det jag tycker är det jobbigaste. Att åka typ tunnelbana, alltså det är så mycket ångest i det. Så det här löste jag ju galant. Här har vi mitt hotellrum. Och här ska jag då sova till imorgon. Och sen på förmiddagen imorgon då åker jag vidare till Palma. Nu har jag då en hel dag här i Stockholm. Jag kommer inte köra värsta hardcore vlogg för att det är liksom inte riktigt det den här videon handlar om, utan det handlar ju om själva Palma när jag är där. I alla fall jag ska på lunch med Splay, några därifrån. Och sen ska jag träffa min bror. Eller bröder. Jag vet inte när min andra bror slutar jobbet. Riktigt. Men ja, that's the plan for today at least. Jag är tillbaka på hotellet och jag har haft en väldigt trevlig dag. Men jag är otroligt trött som ni kan förstå. Med tanke på att jag vaknade 4:30 i morse. Men jag har haft en väldigt trevlig dag. Jag var ju först på Splay och fixade lite grejer. Och åt lunch med några där. Planerade inför imorgon. För att en från Splay ska följa med. Har jag ens sagt vad jag ska göra? Nej, det har jag nog inte. Vad bra. Jag ska då till Palma för att plåta min kommande kollektion för Naked. Nu är det dags igen. Fjärde klädkollektion. Och alltså, det här kommer bli så grymt. För att det är så mycket färg, det är mönster, det är bara skriker Lisa kring det här. Så i beskrivningen kommer jag lägga en länk så att ni kan signa upp er med eran mail för att få mer uppdateringar om när kollektionen släpps och så vidare. Så när man signar upp sig så får man ju en förtur när kollektionen väl släpps så att man hinner köpa det man vill ha. Häng med på den här resan för imorgon. Då kör vi! Nu är det liksom första real update här. För alltså det har varit så mycket nu idag. Jag vaknade typ 6:30. Så har jag mött upp Mimi från Splay. Och vi är här nu i Frankfurt. Alltså jag är så cringe att jag köpte en liten magnet. Carl kommer hata mig. Men det är roligt. Så nu måste jag hitta en sån i Palma också. Men vi är i alla fall fast här på Frankfurt flygplats i Tyskland. Hur många timmar? 1,5 sammanlagt eller? Nej, totalt 3. Har vi varit? Just det, 3 timmar här. Kul. Och vi har i alla fall ätit mat. Gått runt 30 gånger om här i den här flygplatsen. Vi kan den här utan till. Vi har till och med råkat gå ut härifrån en gång. Alltså paniken i våra ögon, så började vi gå igenom security igen och det har varit mycket. Klockan är 2, så om en timme går nästa plan och där kommer vi åka i 2 timmar. Och då är vi framme i Alma. Vad tycker du, ser du fram emot det här med kollektionen? Du har ju varit med hela tiden. Jag har varit med hela tiden. Mm. Jag ser jättemycket fram emot det här. Det är riktigt nice. Men det ska bli kul liksom att äntligen få se allting, alla kläderna IRL liksom, färgerna och allting. För jag har ju bara sett alltså, på bilder liksom. Jag med, och alltså, tyckt jag tror att det kommer till. Bli så bra. Ja.
halv sju and we made it to the hotel. Kärnan, alltså jag ser så mycket fram emot en dusch. Hur tänder man lampan här inne? Alltså badrummet var fett fint. Kolla på det. Jag kan bara öppna här. Så att jag ska hoppa in i duschen, fan håret och så ska vi gå ut och äta något. Men klockan är liksom 6:30 så att vi är ju retired. Vi har ju alltså rest hela dagen. Men vi är äntligen här och så roligt. Alltså jag har sett palmer för första gången. Kör dem. I'm such a tönt. Proud. Proud to be. Då vet man ju. På gatorna. Yeah. Nu ska vi leta upp någonstans och äta. Jag är så hungrig. Men en dusch var ju extremt välbehövlig. Så det är ju skönt. Och så är det svalt. Och man kan gå så här i en tunn jacka, det är ju härligt. Du har ju bara tröja liksom. Och så härligt. Vi var ute och sträckte på benen lite. Eller egentligen behövde vi ju inte sträcka på benen. För att vi har ju verkligen gått så mycket under dagen. Men kika runt lite, få lite frisk luft. Det har varit uppskattat. För alltså, det har ju varit så dålig luft på flygplatserna och i planen och sådär. Så att det var ju skönt. Och äta. Alltså jag var så hungrig att jag verkligen bara slukade i det där ute. Jag hann inte ens filma, men jag åt kött och pommes liksom. Klockan är bara 8:45, men alltså jag är så trött. Jag la mig 8:45, eller ja, typ 9 igår också. Jag ska ta och lägga på brun utan sol. Och sova med det i natt. Men alltså, ni ska få se här, kolla. Ser ni att det verkligen har läckt ur någon av de där godingarna? Så vi får se om jag blir så här helt brun om händerna och fläckig när jag ska få ut dem här. För jag vill skölja av dem innan. Jag vill ju skölja av förpackningen liksom. Men imorgon är en stor dag. Vi ska blåta kollektionen. Superspännande. Det kommer bli så kul. Vi ska vara på 2 olika locations. Först en som är här i stan. Och sen på eftermiddagen, eller efter lunch, så ska vi vara på stranden. Så det ska bli superkul att få se det också. Och det var väldigt kul nu liksom att gå runt och kolla på hur det ser ut här. Jag säger godnatt for now. God morgon. Klockan är strax efter 8, närmare 8:30. Jag har gått upp tidigt. Jag har sminkat mig. Och nu 8:30 så kommer Naked och teamet och så ska vi fixa håret. Jag valde ju liksom att jag ville sminka mig själv. Men tillsammans ska vi göra hår. Och stylingen ska vi sätta ihop. Och sen är det bara liksom att hit the streets. Det kommer vara mycket idag, men superkul. Det ska bli så kul nu att alltså se Palma liksom när det är ljust. Första looken är ihopsatt. Så att här har vi den här blocktröjan. Den är från min kollektion. Och sen så är det ett par jeans som är utsvängda. Och de är lite såhär 70-tal inspirerade med de här fickorna. Asnice. Så nu kör vi! Kör vi look 2. Den här toppen som är öppen i ryggen, grön. De här jeansen som har swirl print, kommer i flera färger. Vi har alla ringarna. Det här halsbandet är med körsbär på, det är också från kollektionen. Och även dessa alltså superfina brillor. Look 3 då. Glasögonen är från kollektionen. Och sen den här toppen från kollektionen och halsbandet. Och alla ringarna.
det är nu dags för lunch och vi ska passa på att fota en topp när vi är på lunchen. Och det är den här, alltså ser ni hur magisk den är. Och det här mönstret, det finns med på andra plagg också i kollektionen. Så himla fin verkligen, puffig och så. Då var vi igång igen efter lunchen och nu så ska vi plåta ett denim-set. Så att det är de här swirl-byxorna men i en denim-färg. Och så har vi den här skitsnygga jackan till som matchar så himla bra. Så nu är vi på väg till location. Anlänt till stranden och nu håller vi på att rigga upp här, beautiful ladies, och så ska vi fota den här klänningen. Ni kommer få se bättre sen, jag har på mig tröja nu, men det här blir kanoner, så vi ska ha en liten picknick här. Jag lånar den. Ja, det blir jättebra. Wow. The professional life behind the scenes, I'm thriving. It's a wrap, hörni. Alltså, wow, vilken rolig, hektisk, spännande, fartfylld dag. Och alltså, det har varit så roligt. Och det har blivit så snygga bilder, alltså wow. Det är så roligt när man jobbar med folk som har så mycket visioner och idéer och så här. Nej men alltså, wow säger jag bara. Och jag hoppas också att ni tycker wow. Klockan är 8 typ nu. Alltså vi kom nyss till hotellet och packat ihop grejer och allt sånt här. Och nu så ska jag och Mimmi ta oss ut till en restaurang tänkte vi. Och äta. Kan man ha en så här? Det ser konstigt ut. Nu så ska vi falla ut till en restaurang och sätta oss och äta. Det ser jag fram emot. Maten, supergod. Jag tog en lasagne. Really, really nice. Jag äter ju inte gluten. Har jag en diet, där jag alltså, utesluter gluten, så typ går det bra ibland att äta gluten. Så att nu unnade jag mig en lasagne. Och hittills är magen fine. Men vi får se, den kanske ballar ur, det vet jag inte. Men jag kände att nej. Nu har jag hållit mig från gluten väldigt länge på grund av då den här fotograferingen. Att jag vill inte alltså, må skit för att min mage blir verkligen katastrof när jag äter det. Jag har inte riktigt vågat det för jag vill inte liksom ligga död och må skit här liksom. Men nu är ju fotograferingen klar så att jag undrar mig. Efter maten så gick vi till en liten sån här minikiosk affär och köpte vatten. För jag har inte druckit mycket vatten idag. Eller jag har inte druckit något vatten alls idag faktiskt. Så att det är ju inte bra. Jag behöver fylla på med vattenförrådet. Sen här är iskall. Det är asnice. Och sen chips. Jag har längtat. Jag köpte cheese and onion. Hur härligt. Så att. Ska se, klockan är 20 över 9.
Så jag ska ta och ta bort mitt smink och hoppa i säng och äta chips. Kolla på, jag ska kolla klart på Tinder svindlaren, för den började jag kolla på planet hit. Alltså så himla sjukt. Riktigt sjukt. Men alltså jag har haft det så roligt. Det har varit en så bra resa och jag har verkligen fått mer smak över att resa. Så att nu vill jag jättegärna åka med Carl i sommar. Till något. Det är typ Spanien. Det är typ hit. Det har varit kul. Och jag har nu ett kvitto på att jag kan det här. Alltså, ja, det har gått väldigt bra. Ja, min ångest har verkligen inte varit katastrof. Sen nu så ska jag hem också. Och då ska jag åka tåg och buss själv och byta en och så här. Så vi ser hur det går. Men det går nog bra. Men jag är väldigt stolt över mig själv. Att jag har gjort detta. För det hade jag inte trott för några år sedan. Då hade jag tackat nej till det här. Ta och klicka på länken i beskrivningen. Och signa upp er med er mail. Det kostar ingenting. Och då kommer ni få liksom uppdateringar om när det släpps. Och också då att ni får en förtur på själva släppdagen. Så att ni då kan handla era favoritplagg innan alla andra. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Ni får ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!